Ja. Tänk dig en dag du varit ute och lekt med kompisarna eller spelat fotboll och du är alldeles svettig, en svettig sommardag. Eller du har legat på studsmattan och solat med dina kompisar och du är tonåring. Eller du har varit ute och rensat och är alldeles smutsig och känner, åh vad varmt det är, jag skulle vilja ta ett bad, ett dopp i en sjö. Och så finns det sjöar här i Gånghälsted, men det går inte att komma åt dem för att de är inte tillgängliga. Jag skulle önska att man gjorde en sandstrand på den här stora härliga sjön vid Mulleängen. Det tycker jag skulle vara ett fantastiskt lyft. Inte bara för gånghäster, eftersom motionsslingan från Kransmossen går förbi här uppe. Alltså skulle även barn och ungdomar kunna cykla från Brotorp och från Trandared och kanske till och med från Hulta för att kunna på ett säkert sätt ta sig till en sjö. Det har varit en önskan här i Gånghäster bland föräldrar och barn och ungdomar i många, många år att få ha en egen badplats. Jag skulle vilja att vi utredde Borås kommun så att vi kan få ha en tillgänglig badplats här i Gånghälsta.